Hej på er, är ni taggade? Idag är det inte mindre än valdagen. Vi ska rösta inom EU. Hur vi vill att EU ska se ut, om vi vill ha, ja, hur vi vill att vilket parti som ska representera EU här i Sverige. Det är lite så. Och om man ska ta och rösta, så är det viktigt att man har sitt lilla röstkort med sig. Och legitimation. Det är viktigt att ha. Och att man ska vara 18 år för att rösta. Om man är under 18 så går det inte helt enkelt. Det går inte att rösta om man inte är över eller under 18. Tjena igen, nu står jag här bakom mig och här är Skäger skola och jag har röstat. Men vilket parti, det håller jag mig för mig själv. Det vill inte jag säga. Man ska inte säga när man röstar på det helt upp till var och en, om man vill säga eller inte. Men man behöver inte säga om att du vill, det är upp till var och en i alla fall. Så är det. Och gå och rösta, ja. Då har man gjort sin... Och då kan man kanske... Om man inte går och röstar, så kan man inte klaga på att det inte blir så. Om man inte går och röstar, så kan man inte klaga på hur Sverige kommer att bli senare. Så att det är viktigt att göra sin röst hörd. Viktigt. Absolut viktigaste i samhället. Ja, där får ni se lite från Skägre skola, om ni inte vet hur Skägre skola ser ut. Det är väldigt fint med buskarna. Alltså, jag älskar buskarna här som står bakom mig. Det är jätteviktigt. Så att, japp. Alltså, jag ska se på valvakning ikväll. Det ska jag garantera att du säger. Det partiet som jag röstade, om det kommer vinna eller om det, ja, om det går bajs neråt. Så att, japp. Och nu så vill jag bara tacka er för att ni har varit med i den här valdagen och lyssnat på mig, vad jag säger. Tills vi ses nästa gång, sköt om er och så ses vi nästa video. Hej!